Då får du fan släppa, jag kan inte ladda om min hagelbössa. Jag har kastat bort hagelbössan och tagit upp ett skar och du står och laddar skaret som hagelbössa. Wow. Här ligger sensor. Jag har ett 8-gångerskott på nu vill ha, Marcus. Det tar jag in. Då komsa jag. Och droppa den. Där! PlayStation. Jag ska fan behöva ha lite mer meds. Ser du någon? Det är bara du, John. Ja, de ser mig. Det var en close, tror jag. Ja, han är vid det trädet. 3.45. I knock him out. I think he did. Yep. Vi kan spola där nere också. Det var instampad. Bakom dig, Anton. Till vänster. Just. Knockad. Kommer en biljävel också? Där från far. En är ute. Ja, det var nog bara en, tror jag. Ser dem inte. Där. Han är ute. Wow. Alltså, fuck that lag. Han är knocken. Ja, det är bra. Smäll biljäveln bara. They did. Oh, 8 för sko. Jaha, Anton, här sitter man på suppressor. Vi har folk på kullen västerut. Ser. Alltså, wow. Du har missat de slotten. Alltså, wow. Det ser ut som det är sikullar. Jag kan ju inte träffa. Alltså, wow! Jag rör mig fan lite åt sidan här. Headshot. Nice. Gå och rädda din jävla bord. Roll nästan, jag träffar kuller, jävla. Ja, det känns lite som det gör så mycket nytta om du knockar om det här avståndet, eller? Nej. Jag kör på deras meds, ja. Ja, det är sant. Jag tror fan vi ska pusha fram och hålla den här på kanten här. Har vi lite cover? De lär ju få cirkeln, 100%. Tycker inte. Kommer bil och rest. De köpte dem, jajamän. Där din högen. Jag scoutar här uppe bara. Bilen bara rullar rätt.
men alltså jag försöker så här snika på kullen och så bara man rubberbandar upp på den. Vad fan tog han sig då? Var jag en kvar i den här jävla gruppen här? Bilen? Ja, jag fick finally kill på honom. Nu pushar han på kullen. Ja, det gör de. Var prone blocked, så är ni röv. Tre kulor kvar. Akta din rygg. Jag ser inte längre. Nej, jag rushar. Se bara om du kan ta dig hit istället. Jag har cirkeln här borta. Ja, jag fick kolla. En jävla kula kvar. Jag kastar granat jävel också. Hiva! Sitter han i det lilla skjulet. Jävlar, rycker det borta. Jag slipper skott på avin. Medda upp nu. Har vi det här ispuset. Vi har folk vid stenen 300 också. Mm. Det är en bakom skjulet. Killed på han 300. Nej, jag har en kvar. Ja, han är skjulet, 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 skjulet. Är det? Easy. Hängde ut i tuta en gång, CC. Fan tuta, va? Skjuter. Jag hittade en. Mobilen. De kör ju fan här. De kör ju ner till vatten. Fan ska de. Åh jävlar, det var fyra pers där du. Nu jävlar. Nu är det fight. Rena inbotten, vet du. Mm. Mitt jävla rocket. Aj. Ah! What? Måste vara någon annan som går ut med. Ja, det är det. Jag drar! Ja, vi tar varsin bil och bara knurrar dem. Det tar ju samma. Ah, vad fan! Det tar inte samma. Det är bara vi.
kommer en till bil. De har ju fan dött över vattnet ju. Vi ser mig över. Det är väl två betoner till eller vad? Ska vi se här. En går upp i tornet. Fan, är jag som är ute och surrar eller sitter ens någon där som jag inte träffar? Han sitter ju för fan där! Oj, jävlar! Anton, du säger han först, va? Ja. Jag skulle tro att det är något annat, eller att du ser han runt hörnet, på något jävla vis. Vi rushar dem där uppe, eller? De är i huset, ja. Det tycker jag. Jag har bara en smoke. Det var en särskild. De är utanför cirkeln nu. Hade han något flödigt scope? Ja, det är fyra gånger sedan jag tog. Ja, det känner du. Har du ingen hjälm? Nej. Jag springer och kollar om det är två vid trädet. Pushar från huset nu. Här är väl lilla skjulet där i muren. Klarar man det?
Hela bak på väst. Jävlar, vilken flipp. Jag tycker vi pushar norr över. Där har vi två pers till. Kommer upp bakom dem här, tror jag. Jag bara fan flytt på kulor. Den är fortfarande på den där kullen vi... Den där snubben flippar sig in i helvete nu, döda. Där flipper kullen. Fyra andra blivs, troligtvis är det bara de där kom bort och kom. Jag undrar på om vi... Jävlar vad jag kommer upp bakom dem. Det kan vara en vid stenen där. Ser lugnt ut. Ja. Ligger han och kryper den. Ah, oh, shit, han ser mig. Ja, jag kommer dö. Jag ligger här bakom dig. Skit i mig. För nu i alla fall. Nere vid det lilla kulet.
Ah, japp. Hitta, sa du då nu? Nej, det är lugnt. You do what you have to do. Ta loten. Oh! You have to do this for our family. Det är en kvar där uppe, vet du. Jag hade 4 gånger koppar. Ja, det har jag. Han får inte ligga kvar uppe, va? Vänster. Där, ja. Rakt fram där då. Jag kommer krypa fram till 3, tror jag. Får jag inga nades? Jag har nöjt. Ja, kickup. Nu vill jag gå för då. Tror jag. Jag är inte säker. Jag tror jag kanske kastar alla. Jag har 42 mandage. Jag tror jag klarar mig. Full auto rusha bara. Jag tror inte han vet vart jag är. Nej, jag måste springa förbi den. Mm. Ja. Vad gör? Så jävla rätt. Jag var stickpannan. 8 kills. Vad är det?